Ja, då knycker ju Trollhättan och får ju möjligheter och kommer helt fri. Men ja, det var Joakim Wallin som kom fri där. Ja. Och så har vi, oj oj oj. Ja, puck som studsade högt upp och det faller ner någonting bakom målet. Från taket. Några plastdetaljer vad det var för något. Ett lysande skott. Jag träffade väl någon. En applåd för Göteborgshumorn. Ett lysande skott. Det var alltså ett lysrör som fick sig en touch där. Ja, jag skulle tippa att det blir ett och annat glasskärvare. Så att vi bryter efter den här perioden och så spelar vi 25 minuter när vi kommer tillbaka. Ja, det händer saker i Trollhättan. Ja, spelarna får gå och sätta sig. Vi har 15.04 på andra perioden där. Vi har den här pausen nu så att och sen lägger vi till de sista 5 minuterna på andra perioden till den tredje. Ja, en minut kvar och så får ju Boro en möjlighet. Ja, då får man en man mindre. Ja, såg vi rätt så var det väl 24 där. Har vi 0-1, 19.54 på klockan. Och då får vi få återigen. Oj, skott i stolpen. Johannes Nilsson, ja det var när han fixade ytterligare ett mål för Boro där. Ja, då har vi mål! Oj, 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 snyggt mål, väldigt snyggt mål. Bra pass och en härlig träff. Och då har vi 1-1 i matchen. Ja, man ska inte vara utvisad så vanligt naturligtvis. Och så är man tre man och det är väldigt svårt att försvara sig. Och då har Trollhättan utjämnat 10-35, 1-1. Och så har vi retur och så har vi mål! Och då har vi 2-1. Ja, det blir en konstig stuss. Ingen chans för strid där. 2-1 till Trollhättan nu. Ja, som sagt var, det är ingen bra att utvisa. Då har vi 2-1. Bill Mortensson gjorde ju utjämningen där, 1-1. Och det var ju ett stenhårt slagskott från blå. Jonas Lönn hade ju den fina assisten där. Och sen ökar man på nu till 2-1. 11-20 så att en intressant upplösning på matchen. Vi får se om Boro kan hitta på något. Hilmersson fick målet där. Och så får vi ytterligare Trollhättan möjlighet. Ja, sen på väg att få pucken direkt. Han kommer ut och är på väg att komma igenom. Och så har vi möjligheten. Och vi har skott. Och vi har mål! Och då har vi 3-1 i matchen nu. Ja, det blev en turlig studs där för Trollhättan. Det är väl två studsar om vi kan se rätt där. Ja, 14.03 på klockan. Frågan är om det är kört för Boro nu. Ja, det finns möjligheter igen. 6 minuter kvar på matchen. Ja, just nu Trollhättan i ledningen 3. Ja, då får man en chans in för Trollhättan. Och sätter den i stolpen, men ingen mål där. Ja, det var det bud på ytterligare mål där. 4-1, men ingen mål den här gången. Och så har man ju två spelare. Och ja. Ja, det borde man lösa det på ett bättre sätt. Ja, vi skrattar. Publiken skrattar. Och 3-1. Och vi har 2 minuter kvar på matchen nu. Trollhättan i ledning. Och så är ju tomt i kassen. Och där har vi nästa mål naturligtvis. Trollhättan. Och då har vi 4-1. Och matchen är naturligtvis klar. Utifrån att matchresultatet kommer väl antagligen att stå sig. Och det innebär att Trollhättan har gått vidare. 19.20 på matchklockan. Ja, Bäcken är så han blir nästa motståndare för Trollhättan.
och Boro får ta semester nu till nästa säsong. Skottsarcykel där 14-6 till Trollhättan sista perioden, totalt då 37-30. Och målen blev ju naturligtvis 4-1, 0-0 i första, 0-1 i andra perioden. Boro tog ju ledningen här och sen kom ju hela tiden, eller hela 4-0 i sista perioden. Och mycket baserat på att man fick utvisningar och fick spela en man kort. Bäcken, beroende på utgången där så är det ju antingen Ulricehamn eller Bäcken som Trollhättan ska möta. Har A5-3, kan bli Ulricehamn där, vi får se. Kanske mycket ifrån Trollhättan. Och vi tackar för dig som har tittat och försökt att vara med idag. Härligt att du hade möjligheten att vara med.